Bloggaren Elsa Billgren och Pontus de Wolf har äntligen fått sitt barn. Det är knappt en vecka sedan den lilla pojken kom till världen och nu avslöjar Elsa pojkens namn på sin blogg. Linde Wolf, ja så heter han och namnet kommer från Pontus halvbror som också hette så men som tyvärr gick bort alldeles för tidigt i cancer. Det berättar hon på sin blogg.